Ja, hej, det är Marcus. Hej! Hej. Du, jag mejlade en massa frågor där för ett tag sedan som jag inte har fått svar på. Jag vet det och jag ber om ursäkt för att de ligger här jämte datorn och jag har inte hunnit med. För jag skulle bland annat kolla upp med vår administratör där. Då undrade de varför du har betalt 4 730 kronor i månaden och det ville jag kolla med henne och jag har inte lyckats få kontakt riktigt. Nej, jag fick en räkning nu. Det är bara det att jag ska egentligen inte betala någonting. Jag åkte dit också för att få behandling och det fick jag ingen, så jag ska inte betala. Ja, du menar så ja, men du Ja. var ju dock där så att säga. Även om inte Ja. var nöjd med behandlingen, det är en annan sak. Okej. Men jag åkte dit för att få behandling, men jag fick ju ingen. Nej, men det är möjligt att inte du var nöjd som jag säger, men försök gjorde man ju. Så att man får ju betala sin egenavgift ändå. Hur vet du att man nu Måste försökt? vara nöjd. Ja, men det var ju därför du ville ju dit själv. Det var ju frivillig placering så det var inget som var inte Nej, men tvingat du sa dit. Så just du att de gjorde tackade att ja till det du de hade sa att att erbjuda. försök gjordes. Du sa att försök gjordes. Och Kan du? du då säga vilka försök det var? Ja, men de har ju ett program av insatser som du tackade ja till när du åkte dit. Använder de de insatserna? Kom de till användning Ja, eller? det gjorde man ju. Det gjorde man ju. Det gjorde man ju. Ja, det kan inte jag svara på. Det kan bara du veta och du säger att du inte var nöjd och du var inte kvar här. Nej, alltså de kom aldrig. Jag fick ingen vård där, alltså det var inte Okej. så att de inte funkade insatsen, utan de kom aldrig, trädde aldrig i kraft. Du kom Men aldrig så långt men menar den här du? rapporten då, slutrapporten. Slutrapporten, jag vet inte det. Jag har frågat Elisabeth. Jag vet inte det heller. Jag vill också kolla det innan jag svarar på dina frågor. Jag har dem precis framför mig här. Låt mig få kolla upp lite saker då. Men du har haft det Jag jättelänge, försöker jag svara på mejlade dina frågor. 26 augusti mejlade jag dig. Eller, Ja, jag vet. ja, Jag vet. Jag 26 är ber om augusti. ursäkt, Marcus. Jag har alldeles mycket omkring mig. Det ska inte du behöva drabbas av, men så är det. Men hur lång tid tar det innan en slutfaktura kommer från ett sånt här ställe? Är det alltid så här lång tid eller? Det ser olika ut. Eller slutfaktura, jag menar en slutrapport. Ja, det ser olika ut. Väldigt olika. Beroende på ja, hur de har det på sitt jobb och om det är personalförändringar. Jag kan inte svara på det. Det ser olika ut. Vi brukar i alla fall få ganska snabbt efter. Men det kan hända att den har kommit. Jag har sett Elisabeth på ringtavlan idag så jag ska gå in och prata med henne. Men har de fått sina pengar då från er? Ja, det har de säkert fått, ja. Okej. Det har de Så säkert ni har fått. betalat för någonting som ni inte vet vad ni har betalat för? Ja, det är ja, men så kan man säga. Vi vet ju vad de erbjuder dig sen om inte det blir lyckat resultat. Det är inte alltid det blir, du vet. Men vi vet ju vad vi köpte från början i alla fall. Det vet vi om. Men jag fick ju aldrig de grejerna som de utlovade på hemsidan. Jag fick Nej, ju aldrig men dem. då... Nej, Det men var inte så att det är ju samma där. Vi har ett jag avtal upplevde mellan inte oss. att jag inte fick KBT, utan jag fick Det är ingen bra KBT. att tala ändå. Anette, Det får vi ett Anette. avtal. Vad sa du? Det var inte så här att jag upplevde att jag inte erhöll någon DBT, utan jag fick ingen DBT. Nej, Det var okej, inte du ens en fick inte dålig det. DBT-session, utan jag hade inte en enda session. Nej, okej. Nej, du fick inte det. Nej. Men vi måste ju betala ändå. Vi har ett avtal emellan oss, så att säga. Så är det. Men var inte en del av det av avtalet att de skulle erbjuda DBT eller så vidare? Jag menar, för ni har betalat för luft, bara så du vet. Ja, men Det är det inte, är jag är nog inte så att jag bättre är en annan missnöjd med gång. behandling, utan jag fick ingen behandling. Jag fick ingen. Det Och du har redan gör betalat fakturan fast du inte jag. vet. Jag hör vad du säger. Vad var den fakturan på? Den här som ni betalar, som kommunen betalar? Jag kommer inte ihåg, jag kan inte svara på det. Men Det är ganska mycket svara på de pengar, det är andra. ganska mycket pengar. Det kan vara någonstans mellan, jag kommer inte ihåg, tre, någonstans kanske 3 000-4 000 eller 3,5 dygnet som det kostar. Okej. För man betalar ju för personal och hus och allt, vet alla, och räddkostnader som är.
Ja, nej, jag vet att det kostar. Jag vet att det kostar 3,9 varje dag. Jag är bara förvånad att någon kan betala. Ja, jag betalar aldrig en räkning utan att veta vad det är jag betalar för. Jag svarar på e-mailet om du vill. Jag ska ta reda på det. Ja, du får jättegärna ta det e-mailet. Jag förstår inte för att när jag betalar en räkning så är det för någonting som jag har fått. Och jag fick en räkning idag här på Allgolvet och det är från Sukanya och Lena Gård. Men jag vet ju att jag fick ingen vård där, därför tar jag emot och betalar den. Så jag bara undrar hur någon kan betala en räkning utan att veta vad det är de betalar för. Ja, men så, för du var aldrig där på plats och vi pratade inte där under. Vi har med alla behandlingsinsatser som vi gör liksom. Ja. Så är det ju bara, annars så skulle det inte funka. Då skulle de inte överleva överhuvudtaget. Ja, det är inget ont uppsåt, det är ju gott uppsåt, det får vi ändå tro på. Sen att det inte alltid blir så bra. Så jag var ju där och kunde se på plats. Ibland är det väldigt bra, vi ser ju både och. Så, Lena Gården känner inte jag till innan, jag har inte haft någon person som har bott eller varit och vill Lena gå. Så jag vet inte det. För mig är du den första där. Men du har liksom ingen ambition att kolla upp där efter vad jag har sagt och kolla upp om de är seriösa eller inte? Absolut. Det gör vi alltid. Ja, så om efter 3 månader ni har begärt en slutrapport. Om ni efter 3 månader inte fått en slutrapport. Ja, Annette, om ni efter 3 månader kan få prata till punkt. Om ni efter 3 månader inte erhållit någon slutrapport. Säger inte det någonting om hur seriösa de är då? Det kan hända att vi har fått slutrapport. Det är bara jag som inte vet i så fall. Men jag ska ta reda på det. Låt mig kolla detta nu, Marcus. Så återkommer jag till dig så snart jag bara kan. Okej? Okay? Ja. Yes, bra, hej. Tack ska du ha, hej. Herregud. Jag fattar inte, eller jag fattar på ett sätt, men kan det gå till så här? Får det gå till så här? Är det jag som är dum i huvudet? Jag är ju patient, jag borde egentligen vara den som är dum i huvudet. Hon säger att jag har fått behandlingen, upplever att det är tråkigt att det inte blev den behandling jag hade tänkt. Men hon betalar faktiskt för grejer som inte har hänt. Skattepengar. Jag vet jättemycket jag hade kunnat göra för de pengarna. För samhällets bästa. Jag hade kunnat gjort jättemycket för dem.